Rika fartdårar i hänsynslös tävling genom Sverige idag. Böter och poliser var inga hinder för dem. På häktet i Göteborg där hivdömd tog livet av sig hinner ingen se till de intagna på natten. Och första majtågen, de kostar miljoner. Det blir lite sport också, bland annat allsvensk fotboll där ett av de förväntade topplagen fick stryk igen. Hockey-VM och så dagens Antoine och travet förstås i nyheterna och sporten om en liten stund. Tusentals kvinnor utsätts varje dag för brotten som ingen riktigt kommer åt. Och då slår han gång på gång på gång och han tar sats uppifrån och slår mot huvudet. Jag ska göra så att du får missfall och att du aldrig mer kan få barn. Om misshandel av kvinnor. Det är inuti allting gör ont. I Kalla fakta torsdag klockan 8. Watch out, fucking policeman. Bortskämda ensambarn. Pangea i egoismens Kina. Flag from the new generation. Kajsa Boglind möter egoismen som religion. Jag tror inte det finns någon människa i världen som gör något helt ideellt som inte får ut någonting av det själv. Men Super Barrio, Mexikos största ego, står på de fattiga sida. Pangea.nu, torsdag 10:15. We are here. We cross the desert to the base where the bomb is located. If you miss the bomb, you're gonna end up with another desert storm on your hands. The morning! I totally did not see that road sign. Hamilton, sista delen, fredag klockan 9. Hej, välkomna till Keno. Det ser ut som vanligt, men det är inte som vanligt. För just nu pågår det en Keno-festival runt om i landet. Med extra pengar i potten. Och det är väl värt att hänga med. Snart är det dragning. Kan du hitta gurkor och tomater som Blekinge grönt i din butik. Ska du köpa gräsklippare? Då kan du göra ett riktigt klipp hos HBK Lampman. Här hittar du Stiga Turbo 45S för bara 3 395 kronor. Och Jonsröds traktorklippare LT12 14 990. Ta även en titt i maskinspecial från Lantmännen. Den naturliga butiken. Vi finns i Karlshamn och nu också i Olofströms centrum. Har du tänkt på att du skulle faktiskt kunna passa som kung? Nej. Nej. Hitta ett nytt jobb på manpower.se. Just nu behövs du som är redovisningsekonom, ekonomiassistent, marknadsförare eller administratör. En av Sveriges mest populära män är aktuell med sitt första soloalbum. Tiden den har runnit under broarna där livet flyter fram. Lasse Kroners nya album. Som bara himmelen fall. Med låtar från hela livet. Som alla moln flyter iväg någonstans. Som hav och land. Och för hela livet. Knyter samman så längtar jag. Land och vatten. Albumet Lasse Kroner finns ute nu. Tycker jag ser tjock ut i den här. Jag vill ha glass. Pappa, jag tror jag är gay. Kurt!
och titta! Du respekterar mig inte. Slut på test 14B. Smacken! Från luften såg man bombkratrarna tydligt. Man såg också vattenbufflarna som små kryp, med ännu mindre små kryp. Bo Karlströms bok Iakttagelser, ett stycke nutidshistoria ur ett personligt perspektiv, finns i handen nu. Spela Bingolotto nu på lördag så kan du vinna en fantastisk lyxkryssning. Och du spelar hela maj så kan du vinna 250 000 kronor. Sitt inte lottlös. Tala närmre. Mest av allt, allt det bästa med Gunnar Wiklund. Nu tändas åter ljusen i min lilla stad.